Torsdag, det är den 30 november och idag ska jag visa en vanlig dag i min skola, i mitt liv, i Argentina. Jag hittar inte min skoluniform. Alright, skoluniformen var blöt så jag hade på mig en vit t-shirt istället, men det är en piqué med skolmärke på. Våra skolskor kan vara de fulaste skorna, jag har inte sett. I varje fall går vi till skolan, men idag skjutsar vår mamma oss, jag vet inte varför. Klockan är 7:25. Hoy oh, bamba nuestra tierra, su belleza es Río Mayo. Moyo bamba nuestra tierra, su belleza es Río Mayo. El morro su hermosura. Okej, skolan börjar 7:30 och vi börjar med att hissa flaggan i skolan. Nu är det första lektionen och vi ska kolla film. Eftersom det snart är sommardag så har ingen kommit till skolan utom typ 5 personer. Fuimos a abrir nuestra propia tienda de hot dogs y jugo de naranja en Argelia. En nuestros días tampoco éramos millonarios, no había tanta gente en Argelia. Klockan är 11, fler personer kom, vi har lektion. Jag gör basically ingenting på lektionerna. Jag har typ såhär ett block där jag skriver ord på svenska och på engelska så jag kan lära mig. Och typ, ibland gör jag grejer i den här grejen. Nej, god morgon. Nej, jag gör inte mycket. Om man vill någonting bara skriker man. Profe! Får du lite albanio? Så jag frågar om jag fick gå på toa. Papper? No. Que viva Moyobamba. Moyobamba. Que lindo es Moyobamba. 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 I vanliga fall slutar vi 12:50, men idag slutar vi 12. Vi har siesta till 2. Idag har vi inte heller klasser på eftermiddagen, så ja, vi slutar egentligen klockan 12. I vanliga fall käkar vi typ lunch. Och äntligen får jag ta av mig dessa jävla shortsen eftersom det är 35 grader idag. Har varit som varmast 41 grader och kommer bli som varmast cirka 44 grader. Tack för det fint, jag älskar dig. Vi ska till torget, så jag ska visa er den här staden. Det finns typ en miljon gathundar. De har gathundar överallt. Det är ingen som äger dem. De kommer. Que viva Moyobamba. Moyobamba. Con todo su barrio. Moyobamba. Calvario, Melé, Yuyucucha, Zaragoza. Es fuerte. Nu stack mina kompisar och jag ska träna på gymmet här. Jag ska visa hur gymmet ser ut. Det är jävligt litet. Vamos. All right, vi har nu spelat basket en timme. Vi ska tillbaka till huset. Det är min bror. Och duscha. Ja, sen ska vi ut och käka. Ja, vi ses. Klockan är 12:15. Jag ska iväg och käka med mina nya argentinska kompisar. Och... ja,
kom tillbaka nu. Det här var min dag i Argentina. Till nästa vlogg kommer jag... Kommer sommaren ha börjat här. Jag kommer att fylla 18 och snagga av mitt hår. Skriv jättegärna vad ni vill liksom se mer av vad jag gör. Och så gör jag så gott jag kan för att uppfylla era önskemål. Vi ses.